Hallå hörni, hoppas allt är riktigt bra med er. Idag är det en bra dag alltså. Vi är i Karlstad, vi är vid ditt landställe. Och idag så har, alltså jag har vaknat upp och det känns typ som julafton. Jag vet inte när jag senast var så taggad på något sånt här. Kanske när vi köpte den här skitstora RC-bilen, men typ det alltså. Det vi ska göra idag är att vi ska köpa ett nytt fordon alltså. Vi står precis här borta vid fordonsbutiken. Och jag ska köpa någonting på två hjul, som kostar piss mycket. Och som är sjukt snabbt, men som inte är en motorcykel till din stora besvikelse. Det är i alla fall en cykel jag ska köpa. En sån här gravel landsvägscykel. Jag blev en riktig torsk för cykel på... Alltså riktig cykelnörd. Ja, men jag vet inte. Jag har haft en cykel i 3 år som jag cyklat på en gång i Avesta. Och den har stått och dammat i mitt garage. Jag packade upp den, dammade rent den, började cykla. Bästa jag gjort. Alltså du är en riktig cykelterrorist. Jag är en riktig cykelterrorist. Som bara så här, du går liksom vanligt på gångvägen, så kommer någon och bara alltså, då är det jag. Ekar alltså. Ur vägen. Ja, du är ingen så här typ, eller så här plinga, utan bara flytta. Så att idag så ska jag ta riktiga steget och skaffa en riktig snabb cykel alltså. För att bli ännu värre. Spandex, snabba brillor, hela starter kit för cykelterrorist. Och det är för att vi hade en kul idé. Vi bara, vi borde cykla till Norge, sa vi för några månader sedan. Alltså på skämt. På skämt. Det verkar bli en verklighet nu. Så att idag är första delen av det. Och sen så, vi ska bara ha en sån här soft sommarvideo idag. Vi kommer hänga ut i Karlstad och i Värmland. Och bara, tjej, vad jag låt. Kom det så går jag hämta med det cykeln. Det vi ska gå och köpa i alla fall är en Cannondale Topstone 1. Alltså jag har googlat och lärt mig så mycket om cyklar på senaste. Jag tror att jag har landat i den här. Enda problemet är att det är en dyr cykel. Den kostar 28 000 alltså. Så att det nudlar resten av livet för mig. Men det bästa är att vi kommer ut från att cykla hem den här till ditt landställe, Gabby. Så jag ska cykla den typ 4 mil idag. Jag vet inte om jag är redo för det riktigt. Där har vi den alltså. Det är så snygg. Det är lite julaftonskänsla alltså. Lite som när jag köper bil. Jag har lite samma känsla. Är det sant? Ja, jag lovar alltså. Som att köpa bil. Som att du gör det så här en gång i veckan. Jag tror aldrig som att jag tagit på en cykel. Det är så långt ifrån. Du har ju blivit helt crazy senast. Men jag är ingen cykelsnubbe, du vet. Men jag blir alltså, det. Alltså, du blir nörd. Jag blir blivit nörd. Fullkittad. Alltså, jag vet inte. Jag har inte varit så glad sedan jag köpte... Jag har inte varit så glad att jag köpte 4 sen alltså. Jag är helt fullkittad alltså. Jag har nya cykeln, till och med vattenflaskan är fylld. Alltså, det ser helt sjukt ut. Det är så nice. Så snabb är det. Jag känner mig snabb. Jag känner att jag får 20 tillfällskrafter liksom. Så att det är dags för premiärtur. Jag ska ta och byta om. Jag köpte ett par cykelbyxor. Ja, för en vecka sedan visste jag inte vad cykelbyxor var. Men tänk er vanliga liksom spandexbrallor som så här snabba farsor hade på 80-talet. Med liksom blöja i rumpan så att du har stöd på den här skithårda sadeln. Det är som en vuxen blöja liksom. Sådana jag skaffat, så jag ska byta om till dem. Det ska bli så nice. Jag vet inte riktigt vad jag ger mig in på, men fan. Hur lång är första sträckan? Här, kolla. GPSen. 36 kilometer alltså. Så att jag ska vara hemma 21.50. Gabby, du är hemma på vadå? Så här. 15 minuter. Lever jag det? Var hemma på halvtimme kanske? Mm. Vi ses på E18 då. Jag är en sån som inte provcyklar så mycket eller provkör innan. Alltså du vet inte ens hur man växlar för mig. Jag vet inte ens hur man växlar. Alltså är det nu jag dör eller? Kör då. Åh, det är asnice. Åh jävlar. Helvete vad snabb jag är. Skojar du? Såg du? Alltså... Jag cyklar ju Angelo. Nej, jag känner. Alltså jag känner mig snabb. Den var skitlätt att cykla på. Ja men vi ses väl någon gång vid middagen eller? Jag ringer om vi har cyklat upp på E18 av misstag. Okej, första halvtimmen klar. Det är 24 minuter jag kört alltså. Gud, den här cykeln är helt sjuk. Jag fattar ingenting av den. Man växlar en och måste trycka in här och trycka den dit. Väldigt förvirrande, men det är så nice. Jag har cyklat på asbra cykelväg än så länge. Jag tror jag ska ut på lite landsvägar nu, så att en och en halv timme kvar. Hello, cyklisten! Ja. 2,5 timme senare. Jag är före schemat, men alltså jag var ju tvungen att stanna. Jag har så konstiga muskler som används och min rygg känns så skum. Men nu mår jag bra.
Ja, nu när jag kom hem. Alltså du ser rätt pigg ut. Jag skulle lätt kunna cykla tillbaks. Helt, jag skojar, jag är seriös. Jag cykla tillbaks? Utan tvekan kan jag cykla tillbaks. Jag hade rattat på mina cykelskor dock. För jag kör bara mina standarddojor. Jag köpte ett par cykelskor som jag ska testa imorgon. Men det var aslice. Har du ont i rumpan? Nej, inte jätte. Nej, 10 av 10. Alltså att gå från mountainbike till att gå till det här. Jag märker att jag blir skittrött nu i början för att det är så ny ställning. Men det är samma sak när jag börjar köra 4C. Alltså så här, jag var också trött. Jag var helt slut i öronen och den är så tung liksom. Slut i öronen? Nej, alltså jag kunde ju knappt köra 4C mer än en timme åt gången innan jag var helt slut. Alltså jag var på att somna för att jag blev helt däckad. Det tar väl ett tag att vänja sig liksom. Så att det är samma sak med det här. Det är en helt ny cykeltyp liksom. Okej, så mycket träning framför oss, Gabbe, om jag ska ta oss till Oslo. Alltså. Det är 20 mil till Oslo. Jag gjorde 4 mil, 3 mil idag. Ja. Vi kan absolut klara det utan problem. En dag, inga konstigheter. Ja. Men vi behöver cykla mycket innan och träna. Ja. Jag har gjort ordningen shake till dig. Har du gjort det? Fan, nice. Precis vad jag vill ha. Alltså. Okej, så jag behöver hjälpa. Så vad ska vi döpa? Vad ska vi döpa den här rackaren till? Alltså? Vi behöver något nice namn för cykeln. Och mitt mål, jag vill cykla Vätternrundan. Alltså. Bara runt hela skiten. Nästa år vore jättekul. Vi får se antingen nästa år. Jag ska träna så mycket jag kan. Alltså. Jag ska ut och cykla nu, alltså. Men nu ska jag sova och dricka en shake. Alltså mitt liv sen skaffa cykeln har blivit så mycket bättre. Gabbe, många dagar, typ 3-4 dagar sedan nu. Alltså vi har cyklat i princip varje dag. Det har varit så king. Alltså cykling, det är det bästa köpet. Jag på riktigt bästa köpet på länge. Det är så nice alltså. På riktigt, om det är någon av er där hemma som funderar på att skaffa en cykel, gör det. Och om ni vill vara snabba, skaffa... Ja, men det jag skaffade som sagt är en gravelcykel alltså. Så att den är... Det här är den bästa cykeln jag någonsin siktat på. Alltså grejen är, den väger förstås ingenting. Den väger skitlätt. Nej. Fan. Men alltså de här hjulen, allting. För gravelcykel kan man cykla överallt med. Jag kollade först på så här landsvägscykel. Men de funkar inte på grus tydligen. Och det är... Vi bor i alla fall i Värmland, det är grus överallt liksom. I Stockholm också med byggarbetsplatser och skit. Och man rullar så snabbt den här. Alltså jag har aldrig cyklat så snabbt i mitt liv. Det är en raket är det. Alltså det har varit asnice, jag älskar den här cykeln. Det är pissväder nu dock, så vi tänkte dra iväg och vi ska in i stan. Göra massa roliga saker och köpa pilbågar och allting. Ja, vi har haft så pissigt väder nu i juli alltså. Det har varit helt hemskt. Så att vi tänkte det i alla fall. Att det inte är så jättekul att vara ute och försöka göra saker. Så jag tänkte att vi ska skaffa en pilbåge alltså. Jag har inte skjutit sedan jag var typ 5 år gammal. Alltså på riktigt. Jag sköt när jag var liten. Men jag har inte gjort det sedan dess. Så vi ska köpa någon så här. De har någon nybörjar. De har en pilbåge som kostar typ 1000 lapp på XXL, kollade upp. Så vi drar dit, köper den, köper lite extra pilar för vi kommer säkert skjuta iväg dem. Och sen förhoppningsvis börjar det inte regna på vägen också med nekabbat. Gabbe, det var din idé med nekabbat. Jag skyller på dig ifall det regnar in alltså. Vi hade tur med vädret alltså. Det blev solsken, marken är torr. Det är som en liten suger sig fast alltså. Woo! Det är pilbågedags alltså. Vi har klarat oss från vädret. Gabbe dödade rätt, det har varit soligt. Jag hoppas det är nice att skjuta pilbåge. Jag blir så ledsen för att jag tröttnar på det efter 2 minuter. Och vi har lagt... Jag har sett en budget på 1,5. Okej, okay? Inte en enda spänn mer än 1,5. Det är vår budget för dagen alltså. Watch out! I'm Katniss Everdeen. Oj, hur länge så är det del av det? Här finns det olika ju. Här är 1 och 2. Här är kolfiber här uppe. Det är säkert bara fake, men ändå. De verkar nice de här. Men problemet är att alla är i juniorstorlek. 8-12 liksom. Vi ska kolla upp och hitta för att hitta någon vuxen storlek då. Det finns en jaktbutik så att med lite tur. Långman. Vi har vår pilbåge. Hela kalaset gick på 1300 och det är inklusive 3 stycken såna extra pilar. Så att vi har 6 pilar, vi har en pilbåge. 1300 kronor fattigare. Men jag vet inte, det här ska vara ett bra liksom så här nybörjarkit. Det här som sagt, det är så här basic nybörjarbåge. I don't know, jag har inte skjutit pilbåge sedan 8 år gammal, så vi får se. Om man ska upp i klass så var det typ så här runt 5000 spänn ifall man ska in på hobbygradad liksom hög nivå. Vi börjar här. Vi står rätt så bra, vi har ingenting vi kan träffa där. Då. Det enda vi har ställt upp är vår första måltavla. Alltså. Vi har en stol med 3 stycken äpplen, så att vi kommer köra lite träningsrunda nu först. Och sen, Gabbe, är det dags för vårt första mästerskap. Ser du ens äpplena som är där borta? Nej, det är skitlångt bort, eller vi som sämst. Wow, något träffar jag. Oj, den borrar ner sig. Oj, den sitter fast där. Okej. Okay. Pil 2, kom igen, ta ett äpple. Ändå bra. Skitnära ju. Man måste skaffa en sån här grej som man har på ryggen. men det måste ju vara eftersom att den är... Ska du bli Legolas eller vad som händer?
Nej, den där var dålig. Vi har vår sista pil av våra sex. Än så länge ingen träffar äpple. Det var svårare. Jag har varit närmast. Du har varit närmast, Gabby. Nej. Fem steg närmare. Fem steg! Okej, vi är här. Ny linje här. Okej. Åh, du gjorde det! Ja då! Vad hände med äpplet då? Det är borta. Oj! Vilken lyckoträff! Det där var snitt, Gabby. Första träffen. Det här är turpilen. Jag tror att det är 50 cent att hålla den på snedden där. Jag bara, ej 50. Nej, det ska du inte. Oj, ja, det där var satellit. Jag får riktigt såhär sommarstuga vibe av det här. Det är såhär svensk sommar, liksom Ted Gärdestad på radio som har skjutit pilbåg. Sådär. 1 och 3 kostar, det är inte så dyrt alltså. Vilken smäll. Ja, men fel, jag vill ha ett äpple. Fan, du vill bli bättre med mig, Gabby. Du är king på det här. Här träffade jag. Där träffade jag. Oj, det blir 3 hål i den här stolen. Jag är lite nervös alltså. Vi har kört några träningsrundor. Mm. Gabby, du är bättre än mig. Jag har träffat äpplet typ en gång. Alltså, du har ju massakrerat. Kolla den här. Den här är ett hål rakt igenom. Liksom. Det ser helt sjukt ut. Den också. Det är dags för mästerskap nu då. Vårt första pilbågsmästerskap för dig och mig. För att avgöra vem som börjar, Gabby. Vi står där borta. Aha. Du får välja en pil. Den som skjuter den längst. Okej? Okay. Längst! Längst! Okay. Det är bara skjuta långt som gäller nu. Träffar du vattnet, då är det sjukt. Då har du skjutit långt. Är det ens det är möjligt? Jag tror inte. Inte med vår styrka. Jag vet inte. Jag måste ju sätta en bra nu. Jag tror på lite höjd. Inte för mycket. Eller? Oh my god! Jag träffar vattnet! Ah! Nej! Såg du vilket skott där? Ja, men du får alltså hämta den, allvarligt talat. Nu är det helt mörkt här. Ja. Varför är jag så king och stark för? Nej. Alltså, jag tror den är typ där någonstans. Nej. Det är baddags här för dig, alltså. Men jag kommer inte hitta, den är borta. Men du får ju... Du har ju gett upp redan. Men jag... Vart ska den vara? Först... Vi har inte 6 pilar längre. Vårt mästerskap håller på att falla igen. Nya regler för spelet. Vi har då 5 pilar efter det som har hänt. Satt. Vi kommer alltså stå bakom en tydlig linje där bak. Den som skjuter flest av sina pilar som träffar vattenmelonen vinner. 5 pilar var... En vattenmelon som kommer på stryk. Den som torskar lägger ruschen rakt ner, springer ner i vattnet. Blöt. Jag vill inte bli blöt. Man får ta av skorna. Nej, skorna ska vara på. Skorna, strumpor, allt på. De kläderna man har på arenan är de man springer ner med i vattnet. Okej. Då kör jag taktiskt val utan skor. Så du har inga skor nu? Nej, jag vill inte att de ska bli blöta. Min taktik då? Jag blundar. Nej. Varenda skott blundar jag på. Det gör du inte alls. Jo, bevisa att jag inte gör det då. Jag blundar nu. Det gör du inte alls. Skratta inte! Den var nära. Alltså, jag... Det räcker inte med nära. Jag har 0 av 5 träffade nu. Alltså, jag måste ta mig samman. Sikta då. Tack! Bra tips! Jag känner hur kallt det är. Jag fryser redan. Så här, om ingen av oss träffar, då får båda simma. Nej, då kör vi om. Nej, jag har 1 pil kvar alltså. Kom igen. Jag hejar på min motståndare. Gör du inte? Ja, visst det. Gabriella, det räcker alltså med att du sätter en enda pil, så badar jag. Om du sätter den på första, då gråter jag alltså. Första miss. Jo, tack! Allt du behöver är en träff, annars badar vi båda. Kommer hon göra det eller kommer hon få bada? 3 försök kvar. Kommer hon få bada? Nej! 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 Va? Nej! Nej! Marie ska bada! Nej! Skojar du? Åh, Gabby, nej!
nej, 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 nej. Det värsta är min regel jag sa innan. Att jag, du bara, jag behöver vita skor på sig. Jag bara, jo, man ska ha det man spelar i. Jag har ju liksom vita skor. Som aldrig torkar. Alltså, ja. Marre! Nej, plumsa inte. Det känns jättedåligt. Det känns skitdåligt. Men nu när du har skor på dig så kan du leta efter pilen du sköt iväg. Too soon! Okej, men så här då. Innan jag badar och gråter. Pilbåge, jag gillade det. Cykeln, jag ska cykla det första jag gör när jag vaknar imorgon. Bästa köpet någonsin. Jag tänkte på det. Det vore skitkul att skjuta lite luftgevär. Bara så här, sätta på ett snipersikte, ställa upp lite ölburkar här och bara skjuta lite luftgevär. Det finns ett på XXL som kostar upp så här 2000 spänn och sen lite kulor. Når den här videon 1500 likes så köper du en sån, okej? Okay? 1500 likes så skaffar pilbåge, eller vet du, luftgevär med sikte och suppressor och allting. Men det har varit ett nöje. Bra nej. Spelat. Nej, jag grabbar! Hallå! Tillbaka! Det är jättejobbigt att simma! Oh my god! Vi letar efter pilen! Det är så blöd! Kom tillbaka! Oj, nu har jag kommit på att jag har bilnyckel på mig i bakfickan. Som du också har tappat ut i. Tack för att ni kollade. Alltså, jag ska inte komma på några fler regler och straff. Alltså, jag låter någon annan jury ta hand om det där. Det går bara skit för mig när jag kommer på regler. Gabi, good job, brother. Good job, man. Tack för att ni kollat. Ha det bra. Tja då.